När Patrik frågade mig, för jag ville ställa upp där och fråga mig, hur lång tid behöver du? Ja, får jag en timme så är det bra. Ja, du får 10 minuter. Varför jag säger det, det här blir ju väldigt summariskt naturligtvis. Men för drygt ett år sedan, jag tror jag februari 2015, så kom vi med vår slutrapport när det gäller betonghus. Blå Jungfrun, som du har antytt lite grann här. Och resultatet där väckte väldigt stor uppmärksamhet. Orsaken var att det omkullkastade väldigt mycket så kallade sanningar. Det visade sig att skulle man ha en stor andel på tillförselsidan av förnybar energi, och då menar jag inte något utopiskt, utan vi tog som ett exempel då Gävle Energi, som har en väldigt stor andel, eller man kan säga liten andel, fossila bränslen, så blev fördelningen ungefär 85% under själva byggprocessen och 15% under själva driften. Och ni som har jobbat lite grann med det här, ni känner till de här nyckeltalen. Det var 15% under processen tidigare och 85% under driften. Men det som kanske väckte mest uppmärksamhet, det var då vi faktiskt för 2 år sedan här på i akten här, eller före, jag vet inte vad, på Teaterskeppet tillsammans med Ingenjörsvetenskapsakademin och Sveriges Byggindustrier och ja, IVL, tittade på hur stor andel är hela byggprocessen jämfört med den totala utsläppen vi har. Och det, vi kom fram till en siffra, 2014 så var det 10 miljoner ton. Det säger ju ingenting när jag säger 10 miljoner ton. Men för vi säger att det var lika stor andel som hela den svenska personbilstrafiken, då får man lite någon slags volym vad vi pratar om. Och det intressanta här, det är ju, och det känner ni också till, att själva driften av byggnader har vi som byggherre och entreprenör väldigt lite rådighet över. Ja, men vi vet ju inte hur folk vädrar, hur mycket tappan vatten man gör av med och så vidare. Men vi måste ju erkänna att själva byggprocessen, där har vi faktiskt rådighet över genom att ställa krav. För att understryka den projektgrupp som var med, så jag behöver inte läsa upp alla, men man kan ju dra slutsatsen att vi var en ganska tung och kvalificerad projektgrupp, och det var de mest kvalificerade teknikerna inom det här området i respektive företag. Och finansiärer, det var då IVLs forskningsstiftelse, det var SBUV, framförallt Svenska Byggbranschens Utvecklingsfond, och sen också Näringsdepartementet. Det jag skulle vilja understryka, det är att projektet tar inte ställning till ett visst byggmaterial. Utan det, nu är jag inne på kvarteret Strandparken. Och det var samma sak naturligtvis på Jungfrun. Vi tar inte ställning till något visst, utan vi redovisar enbart på ett vetenskapligt sätt fakta, helt enkelt. Vi vet att, och vi redovisar bara utsläpp av växthusgaser. Vi tar inte hänsyn till lite grann vad Patrik sa, buller, ljud, och vi vet ju betongens värmelagringsförmåga som har en faktiskt stor betydelse ur effektreduktion och dimensionering av radiatorer. Så att det är viktigt att understryka, utan det är enbart en faktaredovisning för det specifika projektet. Byggprocessens klimatpåverkan. Av klimatpåverkan av allt material så utgör trä faktiskt 17%. Då undrar man, ja men kol, det är ju en, eller trä, det är ju en kolsänka. Men vi tar ju liksom hänsyn till och också genom allt annat material. Det är hela förädlingsprocessen. När vi pratar byggprocessen, material, så är det allt ifrån utvinning av material, det är tillverkning av material, det är själva transporter, det är själva processen på arbetsplatsen och också spill. För man gör en mycket förenklad jämförelse mellan Strandparken och i ett massivt stomme av trä och då Blå Jungfrun. Och jag säger, man får vara väldigt försiktig med den här jämförelsen. Därför det vi har gjort är att vi har, Strandparken hade ingen garage. Då har vi plockat bort garaget från
sa jag Strandparken. Blå Ljungfrun hade inget garage. Då har vi plockat bort garaget från Strandparken. Vi har höjt upp värdet på ur energisynpunkt så det ligger lika. Och därför får man inte dra för stora slutsatser. Men man kan säga att drygt hälften av klimatpåverkan innebär ju kvarteret Strandparken. Ja, vad kan då byggsektorn göra? Ja, jag är en stark varm anhängare att själva inköpsfunktionerna måste, styrkan där måste öka, kompetensen måste öka. Och de måste med i ett väldigt tidigt skede. Du var inne på det här lite, Patrik. Det som är intressant naturligtvis. Jag kanske borde sagt att jag har suttit i produktionsstaben. Jag vågar vara så vulgär så att jag absolut ingen miljötaliban eller någonting. Men jag tycker det är oerhört spännande att jobba med. Men just det du nämnde här, påbyggnad som blir absolut nödvändigt för att vi ska klara 710 000 till 2020. Och också en annan intressant är att det bygger man helt nytt, så är det här med grundläggning väldigt viktigt. Jag var med i ett projekt i Sollentuna, jag jobbade då på Veidekke tidigare. Och där vi efter den här enstegstätade debatten bytte ut fasad, ville byta ut våra träelement. Men det gick inte. Grundläggningen klarade inte med excentriska laster. Och det visar väldigt tydligt också att det här med lätta konstruktioner är väldigt viktigt. Jag har nämnt det här med transporter, alltså fördelar av transporter. Det är snabbare byggtider på plats. Observera, för byggtid måste man räkna det som sker på själva fabriken också. Små utsläpp har vi nämnt, det är en kolsänka. Billigare grundläggning har vi nämnt. Det är lättare att klara köldbrygger. Nackdelar, det är just det med tjocka bjälklag. Men det tror jag är någonting man kan utveckla och att det blir bättre. Täthetsutförandet krävs mera noggrannhet. Blå Ljungfrun hade en täthetsfaktor på 0,08. För att få en jämförelse så hade gamla byggnormen 0,8. Så att det var 10 gånger bättre där. Låg effektreduktion klarar man inte här på samma sätt, självklart. Längre transporter nämnde jag. Och trehus, det nämnde du också, Patrik, begränsas. Alltså det finns inga krav att man inte får bygga över 8 våningar. Men det blir krångligt, det blir dyrt. Vi kan bara nämna i Norge så bygger man 16 våningar. Och det är säkert kloka människor som bygger där också.